Välkomna hit. Vi har nu kommit till den fjärde dagen efter terrorattentatet och precis nu i detta nu så startar häktningsförhandlingen i Stockholms tingsrätts säkerhetssal där alltså den misstänkte ställs inför rätta och ska ställas framförallt i en häktningsförhandling. Det handlar om att åklagaren ska bevisa att den här mannen måste fortsätta att hållas häktad till rättegången startar och inte släppas på fri fot. Vi ska prata mer om det här och om vi kan vara trygga i vårt samhälle. Men vi ska börja med att titta på de bilder som avslutade vårt program igår. Då var det en tyst minut som respekterades över hela landet. Och det var regeringen och kungafamiljen, bland annat, som hade samlats för att hålla en tyst minut för de som omkommit i den här och dödats i den här terrorattacken och deras anhöriga. Och det var en mäktig tystnad över hela Sverige på olika arbetsplatser där människor befann sig. En taxichaufför klev i bilen och bara ställde sig bredvid. Alla försökte på olika sätt hedra minnet av dem som dödades i den här fruktansvärda attacken. Under den här ceremonin så, återigen så lyfter man fram dem Olika yrkesgrupper som var snabbt på plats och gjorde fantastiska insatser. Och Det är, som ni ser, kungen och drottningen som går och tackar brandmän, ambulanspersonal, räddningspersonal och polis. Och Det har också varit många civila som hade kunskaper eller bara var där och hjälpte till och skyddade och tröstade människor som behövde det. Jag har samlat några av dem som var på plats och som arbetade under de här timmarna. och Ni ska få höra lite grann hur det gick till. Och då vill jag börja med att eh, hälsa Stefan eh, Stefan Nilsson välkommen hit. Brandman är du. Eh, Victoria eh, Lenander, som är sjuksköterska men i det här fallet också sjukvårdsledare, var det den här dagen. Och bredvid dig så sitter Thomas Koppelman Helgren som var regional insatsledare i Stockholm under de här dygnen. Och sen har jag också bjudit in Lennart Adamsson som fanns på Karolinska sjukhuset. Du är kirurg till vardags men i det här fallet är du på Karolinskas traumacentrum dit de svårt, svåra skadade förs. Men om vi börjar lite grann kronologiskt. det blir ju Väldigt snabbt så händer det ju saker här. och Jag vet att du, Stefan, befann dig på en dykbåt för ni höll på och tränade som brandmän gör på en dykövning. Var var, var ni? någonstans? Vi var ute på Skeppsholmen och hade precis avslutat vår dykdag. Helt enkelt och hade lastat bilarna för att återvända till brandstationen. Få återställning där. Mm. När vi får över radion ett allmänt utrop där man hör på utlarmning att det här är skarpt läge, det är ett annorlunda läge. Och vi bestämmer oss där och då att åka direkt in i det här området. Att våra Händer, och fötter och ögon behövs. Mm. Och där kom ni, ni lastade aldrig bilen, ni tog den dykarbilen och bara åkte rakt ner dit? till det här området. Ja, i ett normalläge så skulle vi önska att vi hade med oss våra brandbilar mm. med den utrustning som mm. vi har där, men det fanns inte tid till det. Vad mötte dig när du kom fram? Ja, vi kom in i Slöjdgatan och vi ser den här bilen som står inkörd i Åhléns, som ryker. Vi ser också massor av människor som väller upp som försöker ta sig från området så fort som möjligt. Trafikstockning, kaos. Mm. Och vi ser också snabbt skadade personer. Och vad gör ni då? För Du och dina kollegor är också utbildade i första hjälpen och akutsituationer och akutvård. Vad, vad gör ni? Vad gör du? Nej, men, som jag berörde lite innan, där, att vi hade inte rätt utrustning med oss mm. egentligen. Men vi, vi insåg att tiden är knapp och man såg bilder framför sig utifrån Europa. Det som hände tidigare med lastbilar som man har kört på gator med mycket folk. Att det ska många skadade. Så vi bestämde oss för att vi blir sjukvårdsgrupp. Vi åker ner och blir sjukvårdare. Mm. Så. Jag vet att du har berättat att, eh, tidigare här att du bar en svårt skadad kvinna som ni tog med i dykarbilen. För det var svårt att komma fram i det här läget ja, med ambulanser? Och... Våra samarbetspartner i det här fallet, ambulans och, och polis, alla var upptagna. Mm. Alla gjorde så mycket man kunde, så fort man kunde. Och Den här kvinnan var otroligt svårt skadad. Så vi bestämde där och då att vi kan inte vänta, utan vi måste lasta och åka. Mm. Men vi fick också hjälp innan, det tycker jag är viktigt att säga, av civila personer mm. som hade den här kvinnan på ett fantastiskt sätt. Mm. Som flera av dem var läkare och ja. sjuksköterskor som befann sig på en konferens ja. i närheten. Mm. När jag kliver in i den här första situationen och säger att på plats vi tar över då tittar de upp och säger jag är läkare, jag är sjuksköterska. Mm. Mm. Så bara det ögonblicket blir ju någonting otroligt bra där vi egentligen bara bistår dem i det de redan har mm. påbörjat. Och så åkte ni till Karolinska med mm. den här väldigt svårt mm. skadade kvinnan. Eh, Victoria, din uppgift där på plats, för ni var också väldigt snabbt på plats. Vad sa du? Tre minuter? Ja, om siffrorna stämmer. Så. Så. Och Då kommer ni dit, eh, ambulanser. Och Då är din uppgift egentligen att inte göra det du är tränad för att gå in och rädda liv, utan du måste organisera dina kollegor. Ja, just den här dagen så befann jag mig på en, en av våra ledningsbilar som vi har eh, och jag blev då utsedd till sjukvårdsledare tillsammans med min kollega som eh, vi ska leda den här insatsen. Mm. Eh, vi är också först, eh, första ambulansenhet på plats och eh, i det läget, som du säger, så hamnar vårdandet eh, sekundärt eh, för att jag ska kunna eh, strukturera upp ett arbete kring det här Mm. Så, och vet hur många resurser jag behöver och hur jag ska prioritera det. Eh, så behöver jag få en överblick över mm. eh, hur många skadade och vilka typ av skador vi har. Mm. Mm. Och, och Vi kan väl också säga då att eh, Lennart Adamsson som sitter eh, på Karolinska i det här fallet... Mm. Ni hör via radion också vad som händer så ni har en kontakt via radion ändå och förstår det allvarliga läget. Va, vad hände på, på Karolinskas traumacenter dit de svåra skadade ska föras? Ja, vår sjukvård började, är ute på och Vi är helt beroende av prehospitala och den här grupperingens arbete. Ute på plats. Och det de såg då förmedlade de via SOS Alarm till oss via vårt Rakelsystem. Redan efter två-tre minuter tror jag, så fick vi veta att det här är ett extraordinärt läge. Och Vad händer då? på ja, Då sjukhuset. får Vi veta att ni måste stå standby och gå upp i beredskap för det här. extraordinärt. Vi vet, inte, vi vet att det är många döda och skadade, vi vet inte hur många vi återkommer. Och då drog vi igång hos oss. Vi eh, var i ett läge där många skulle gå hem och många var på väg in och jobba kvälls och nattpass. Så alla stannade kvar och det spred sig väldigt snabbt. Kommunikation gick väldigt snabbt via sms-system och så vidare. Vad betyder det här stabsläget som man har? Ja, då hör... drog vi igång i stabsläge där vi samlades i katastrofledningen för att få en bild över vad som har hänt och samla in information från Prehospitala, SOS och även från regionala katastrofledningen som dock inte hade samlats ännu, så vi var helt beroende av den här gruppen. Mm. Eh, och Då samordnar man med alla specialiteter, självläkare, <kört> presstjänst och kommunikation samlas för att stödja, stödja verksamheten mm. och se ska vi gå upp i katastrofläge. Och ganska snabbt kunde vi förstå, när ni ring, sen vi fick ytterligare information efter en kvart, att det här var, att det här var ett katastrofläge. Mm. Och då började vi jobba efter katastroflarm. Hur snabbt kommer den första svårt skadade patienten? Jag tror till? det var 25 minuter. Tror jag. 25 minuter? Jag tror de kan, kan det kan stämma. Ni var ju väldigt snabba där. Men mm. jag tror det var 20–25 minuter. Och Då kanske det är dykarbilen som kommer först? Ja, vi anländer faktiskt tillsammans med en annan ambulans som mm. kör för oss. Så mm. Vi kommer med två patienter samtidigt, mm. och då står ni... Beredda att ta emot oss? Ja, det vi har extrem tur. för Det var den här tiden på dagen. och som sagt Efter 20–25 minuter hade vi åtta operationslag led, redo. Vi hade flera trauma-team Men som sagt, vi hade lite tur i det. Mm. Och du berättade ju för mig precis innan här att, att ni har tränat precis innan veckan innan, dagarna innan på ett sånt här läge? Jag tror att samhället måste veta, och Stockholm måste veta att vi har en extra, extremt bra verksamhet och tränings... Vi tränar väldigt ofta tillsammans i den här gruppen mm. och vi har dagligen svåra olyckor. Så mm. det här, det är ingenting, skadorna i sig är inget ovanligt. Det händer ju andra skador samtidigt med det här scenariot. Som Men händer ni fick nu. Ett, en uppgift om en skottskada? Ja, det kom skottskador under samma tid under perioden så vi visste inte vad det hörde till. Nej. Om det var till det här scenariot eller vad det nu var. Men det här gör vi varje dag. Det här var, men Det här var extraordinärt i och med att det var en speciell händelse med många skador. Mm. Det fanns ju, sa du, en, en, just i det här läget en konferens som pågick med akutvårdspersonal. Ja, ja alltså, Precis man hade i, i Stockholm en konferens för, för operationssjuksköterskor, kanske anestesisköterskan i Stockholm, ganska nära den här platsen. Mm. Och de fick larmet inne via sms-systemen, mm. så de sprang ut med några till er några gick hem till våra sjukhus. Och de kom ifrån... Via bussfilerna tog de sig in till Karolinska. Mm. För och de några det var inga ner. poliser ute på gatorna, som kunde köra bussfilerna. Mm. De tog sig in väldigt, väldigt snabbt. Och ner, och det var kanske några av dem du mötte, Stefan, som kom från den här konferensen. För det var väldigt ja, snabbt. men Det är, jag är helt säker på att, att det är. Mm. Och uh, Jag tycker också det är värt att nämna att under insatsen så anmälde sig ytterligare läkare och mm. sjuksköterskor till oss som stod där, alltså blåljuspersonal. De kanske var bara ute och hade ledigt. Och... De kom säkert från konferensen, och, mm. men de anmälde sig. ”Jag ställer upp om ni behöver oss.” mm. och De kvarstannade också under två timmars tid för att bistå. Mm. Sen är det då polisen, Thomas, som ju har fått mycket också beröm för sitt arbete. Det finns ju en bild med två poliser som springer med dragna vapen i riktning mot Åhléns. Och det ser ut som de är på väg åt ett helt annat håll det ser ut som först. Den bilden, är du särskilt stolt över, att de gjorde som de gjorde? Ja, alltså vår del i en sån här insats, förutom att vi tillsammans ska rädda liv, det är ju att konfrontera gärningsmannen. Så vi går ju med full kraft mot en gärningsman för att avbryta ett pågående dödligt våld som vi säger. Det är vår initiala eh, uppgift och det är vårt sätt att rädda liv i inledningen i insatsen. Därefter, när vi har gjort det, så eh, räddar vi ju liv tillsammans med, med de andra blåljusaktörerna och, och, och det var det som var så beundransvärt i den här händelsen att eh, mina kollegor gick med full kraft emot en helt okänd gärningsman som de inte hade en aning om vilken beväpning han hade eller hur det var. Initialt gick det ut som att det var en person som gick in på lens och sköt ihjäl folk. Och de här kollegorna man ser på bilden plus några andra av deras kollegor gick helt hals över huvud bara rakt in på lens för att jaga den här gärningsmannen. Och det, det krävs då, då tänkte jag när jag såg den där bilden att de är inte rustade alls för att stå emot en person med k-pist till exempel? Nej, men alltså det, det, det är det vi har, den utbildningen vi... Vi har, vi har satsat enormt mycket på utbildning de senaste kanske tre åren för att äh, ändra vårt mindset helt enkelt och vi måste förstå att äh, när man har med den här typen av gärningsmän att göra och de här situationerna, då allting sker så extremt snabbt och det skördas offer för varje sekund som går. Du hade, det... du har, ni har tränat på att var femtonde... Ja, inte, vi har inte tränat på, men statistiskt sett i den här typen av situationer, terror eller pågående dödligt våld så kan man säga var tionde, var femtonde sekund så skördas ett nytt offer. Mm. Och då finns det ingen tid för oss aktörer att liksom vänta. Utan då, då går vi in med full kraft. Räddningstjänsten påbörjar livräddning som Stefan säger. och Victoria ö, jobbar med sin personal. Vi jobbar på vårt sätt. Men helt eh, självorganiserat så, så gjorde vi, liksom alla tre organisationer eh, en, en fantastisk insats och, och kom igång väldigt fort. Och, och det var det som var så fint att se, att när, när allting ställdes på sin spets då hjälpte hela samhället till. Eh, civila personer kom ut hjälpte till, ordningsvakter. Eh, alla tog sitt ansvar och så jobbade vi gemensamt mot ett enda mål och det var det som i den här tragiska händelsen ändå blev så pass bra skulle jag säga. Jag kan väl eh, bryta bara kort och säga att häktningsförhandlingarna har påbörjats. Det gjorde de redan klockan tio i Stockholms tingsrätts säkerhetssal. Jag har nu fått uppgifter om att den misstänkte mannen, attentatsmannen erkänner terroristbrott. Och det betyder att han kommer att hållas häktad i väntan på rättegång. Så det kom precis nu. Mm. Så att polisen har ju varit ganska säker. Rikspolischefen till och har gått ut och sagt att vi är säkra på att vi är rätt person. Sen är det så i rättegångar att ibland tar människor på sig brott. Så man, kan inte, man måste ju ha en rättegång som ska rulla på som den ska. Ja idag är det ofta så att ett erkännande räcker ju inte. Utan Det krävs ju teknisk bevisning och annat också. Så att det, det, egentligen kan man säga att fas ett i det här hemska brottet är, är över. Nu går vi in i fas två och nu vidtar enormt mycket åtgärder för att bygga, lägga det här pusslet där man liksom kan avgöra vad gärningsmannen gjort, vem har haft kontakt med... Styrka, stärka bevisningen, helt enkelt. Och var han fler ensam. Här och Precis. Det, så att det, är, det är mycket arbete kvar. Mm. Du sa inledningsvis, här innan vi startade, att du var väldigt... Eh, du, du sa att det var en så stark känsla att ni som sitter här samarbetade på ett sätt som ni egentligen inte har tränat på det här sättet. Det bara fungerade. Ja, och, och, och det, är det, det är det som är ett kvitto för oss alla tre eh, organisationer att se att när vi ställs inför en otroligt svår uppgift det svåraste man kan tänka sig, så, så, så flöter det på. Mm. Och eh, prestigelöst samarbete, skulle jag säga. Det, det är det som är verkligen... Och sen, naturligtvis, att ni beredda. och På samma sätt måste du ha upplevt alla som kom. Vi blir en i det där hjulet. Och, och vi ja. känner att det hör ju verkligen ihop. Verkligen. För oss. Och det är ju människor som har vittnat om att det är nästan svårt att få sjukvårdspersonal att inte komma alla på en gång för det kan ju bli långvarigt. Många vill ju hjälpa och man måste ju se till att organisera så det håller över tid om det fortsätter. Kan vi uppdatera lite grann om läget för de som är skadade? Ja, jag tänkte bara, som du frågade förut, vi hade ju också en väldig tur. Vi hade ju den här utbildningsdagen, dagen innan, hur man tar hand om ja. skadade. Det är, det är värt att berätta. Mm. Ibland händer det så, sånt som man inte kanske Trodde då dagen efter en sån stor genomgång mm. vi hade och det blev då den här dagen mm. efter. Så vi var väldigt rustade efter det. Men det vi inte var rustade för det är det mentala. Nej. Så det har kommit till en väldigt tomhet nu för oss alla. Titta nu på mejlen och se annat. Det är lite svårt för oss just nu. Mm. Och, och då har vi varje morgon har vi debriefingsövningar. Inte övningar, vi pratar varje morgon med varandra för att stämma av liksom, hur går vi kommer vidare. Hur kommer vi nu. hur ur det här nu. Mm. Hela helgen har vi haft det. I så hade ledningen två timslånga debriefingmöten med all våra, alla våra medarbetare. Det Vissa från Prehospitala var med också. Det var 600 medarbetare. Som, och Det kom ju fram personer då som behövde hjälp akut av våra medarbetare och som behöver mer hjälp på sikt. Eller? Mm. Och alla vi behöver prata om. Så att Det hade vi inte övat för. Nej, och det är också intressant. Det. Man har ju tittat på den forskning kring debriefing att väldigt många människor hanterar det här på olika sätt. Mm. En del nöjer sig med att vara med sina nära och kära och mm. andra behöver just den här typen av... Ja. Så att det är ju, Vi är ju individer allihopa. Mm. Eh, jag förstår att ni har också haft sådana övningar eh, på era arbetsplatser. förstå. Så är det. Mm. Hur mår ni efter det här, allihopa? Det som har hänt? Och för min del så känns det bra. Det känns som att vi har gjort en bra insats, och det får mig att må bra. Mm. Jag känner mig trygg med mina arbetskamrater. Samtalen fortsätter på arbetsplatsen. Mm. Mm. En stark kamratskap. Håller ni med om det också? Absolut. Ja. Man är ju stolt över allas insats i situationen. Mm. Hur alla har hjälpt åt? Vi ska, jag känner mig också starkt och, och, och känner att eh, den utbildning vi har lagt ner de senaste åren, vi ligger rätt i, i, i fas så att säga och, och vi tränar på rätt sätt. Nu ska vi utvärdera det här vi har gjort tillsammans och sen ska vi bli ännu starkare. Och ännu snabbare sa du till mig ja, ja, alltså vi, man kan alltid bli bättre och, och, och det, det är vår gemensamma strävan och det, det ska vi verkligen försöka bli. Tack, alla ni som kom hit och berättade. och Stor beundran för ert arbete, svåra arbete.